Så, vad vill du berätta om den här narkotikan? Som jag sa tidigare under förundersökning, så den här narkotika har jag hittat utanför, det vill säga ute på gården där hos mig. Och som jag sa tidigare, för att kunna fastställa från min sida om det var narkotika eller inte, så har jag faktiskt visat upp för mer än en person. Bland de personerna som jag har visat upp för är den här personen som visas upp nu på videosekvenser som vi alla såg för en stund sedan. Nämligen det som vi såg på bilden, då var inte den här narkotika som jag hade, medan det var hans egen som håller på med att liksom prova. Men när jag har faktiskt visat upp honom, han har helt enkelt bekräftat för mig att det var inte narkotika. Första gången någonsin i mitt liv faktiskt, som jag säger med mina egna ögon, narkotika som lagas eller kokas, eller kokain som höll på med då. Och det var jag var mest intresserad av, att få veta att den här saken som jag hade var inte kokain / narkotika. Jag har visat upp öven för andra personer. Vissa har faktiskt nosat med det, det vill säga att ha provat genom att liksom att lukta på eller lägga i näsen, den andra smakar från mig. Och ingen som har faktiskt bekräftat att det var narkotika. Jag själv, jag har inte smakat, jag har inte faktiskt testet, eftersom jag har inte haft som sagt med narkotika att göra. Det har förekommit att jag har faktiskt hossat olika personer till olika ställen. Under tiden de har erbjudit mig olika form av narkotika, om det skulle vara narkotikatabletter eller också att röka, det vill säga också narkotika eller liknande, men jag har inte accepterat vid en enda tillfälle av dessa personer och vad de har erbjudit mig. Samtliga personer som jag har faktiskt visat upp den här narkotika för, har de bekräftat för mig att det var inte narkotika. Och dessa personer är de vana antagligen med narkotika, vilket de har bekräftat. Och det här visar i sig att den här har väldigt låg värde eller halt, och därför de har inte ens faktiskt upptäckt att det var narkotika. Med hänsyn till detta så har jag faktiskt varit, eller jag har liksom varit försäkrad att det var inte narkotika. Och av den här ledningen så har jag förvarat i själva förrådet, och jag har glömt bort överhuvudtaget. Sedan jag kom till Sverige, och det var ungefär för 7-8 år sedan, så var jag mest i min egen på att faktiskt hitta vitt arbete. En ledning till att jag var väldigt i min egen på att faktiskt hitta vitt arbete, eftersom jag var medveten helt enkelt om risken om att jag får avslag på mina asylansökan från Migrationsverket, och tänkte jag att man kan byta spår helt enkelt med tiden att kunna söka på arbetstillstånd baserat på arbete, och därför var jag mycket intresserad av att hitta vitt jobb. Med hänsyn till att jag saknar uppehållstillstånd så var det oerhört svårt med att hitta vitt jobb. Jag letade efter jobb, vilket jag lyckades faktiskt då hitta jobb. Och de här ställen som jag har hittat jobb, alla var faktiskt intresserade av Arbetsförmedlingens hjälp helt enkelt. Ska vi låta åklagarna ställa frågor? Jag är skicklig på mitt yrke. Ja, jag har ingen problem som sagt med att hitta jobb här eller där. Jag har arbetat med svarttaxi. Jag har faktiskt arbetat inom någon applikation eller app som heter TipTap. Och det har jag också tjänat in pengar på det. Det är ingen problem att faktiskt för mig hitta jobb.
Och min hustru faktiskt känner mycket väl att jag har absolut inga problem med pengar, och det vill säga att jag kan tjäna in pengar från de här stråarbeten här och där. Även de pengarna som jag tjänar så lämnar jag över till henne och till barnen för att kunna försörja dem. Så att det här vad gäller pengar, det är mitt sista bekymmer på något sätt. Det här problemet har medfört problem mellan mig och hustrun, vilket har eskalerat till att min frånvaro har ökat hemma. Sen vad gäller stabilisering för hela familjen, och jag syftar mig på mig och min fru, så har också medfört någon slags press. Det vill säga varken jag eller henne eller hon har faktiskt eller fått uppehållstillstånd, vilket gjorde att vi två kände oss pressade och stressade överlag. كنت بتمنى انه حياتي تستقر وما يصير فيها مشاكل وما والشغلات اللي صارت معي باخر فتره ما كنت فاهم منها شيء المرأة عم تضغط علي كل يوم بروح فيها الدار او بخلص من شغلي بروح على البيت بلاقي مشكله قدامي بالبيت. Jag hoppas och tror faktiskt att vårt liv stabiliseras inom kort tid, eftersom jag har fått nog. Nämligen alltså inte nog med de här bekymmer som jag har ni nämnt, men också varje gång jag åker hem så hittar jag faktiskt något problem som väntar på mig. Men det här frånvaro och hemmet, liksom att, det är klart att alltså, varje arbetsdag när man faktiskt efter att jag har arbetat, efter att jag har blivit trött, längtar jag helt enkelt med att komma hem, duscha, äta, vila. Men jag blir bemött alltid av problem när jag är hemma. Och vad som förväntas här, såklart att jag drivs inte hemma mer än jag flyr hemmet. Vad gäller narkotika överlag har jag absolut ingen att göra med den. Varken hantering eller missbruk eller något som har att göra med narkotika. Visst, inom mina sysselsättningar typ som taxi eller att sälja alkohol eller att vara bilmekaniker, visst, det har jag haft liksom av folk här och där, men jag har inte haft att göra med narkotika, och polisen i sig faktiskt kan bevisa detta. وحتى يعني لما هو أنطاني vad gäller incidenten den 31 i 5 och när jag stoppades av polisen tillsammans med Alan och Harris, nämligen att nu de har inte tagit fram faktiskt mitt förhör med polisen, men jag kan tala om för rätten här att det är vad jag har faktiskt sagt, vilket är sant. I förhör den 31 i 5, det vill säga samma dag när de har tagit blodprov och konstaterat, och det är medan jag var på sjukhuset så säger när de har tagit blodprovet. De hade då konstaterat att jag hade kokain i blodet, vilket jag blev häpnad alltså, och förvånad över detta. När jag då tänkte efter kom jag faktiskt på att jag hade en bekant, en person som bjöd mig på juice, vilket jag drack. Annars i själva verket, som jag sa, jag har faktiskt inte haft att göra med narkotika överhuvudtaget. Och sen, jag hade till och med ett vittne den dagen, att precis den aktuella dagen så var det en person som körde den aktuella bilen. Och efter att den här personen har lämnat bilen så har jag tagit faktiskt hans plats, det vill säga bakom ratten. Så fort jag gjorde det stoppades vi av polisen. Båda Harris och hans bror är väl kända hos polisen att de är kriminella personer. Bara att de har jag blivit påträffad tillsammans med dem, beslutade polisen om att ta prov på mig och släppta faktiskt de två. Som sagt, jag pratar med fortfarande om 31 i 5, och medan jag var på sjukhuset så polisen håller ett förhör med mig. Det här förhöret har inte presenterats
av polisen. Men så som jag berättade, det har jag faktiskt sagt, att jag fick helt enkelt en drink eller någon juice av en person som förmodligen innehåller något där. Vad gäller över incidenten efter det vill säga den 2 september, det var precis på samma sätt, nämligen dagen innan, så var jag faktiskt på en fest med vissa personer och då har hänt också samma sak. Även sista tillfället, det vill säga den 2 oktober, när de hade också konstaterat något i kroppen, det har också samma sak hänt, att jag träffade andra personer. Vad jag ville bara säga här överlag, i 10 års tid har jag faktiskt inte tagit något eller drickat något överhuvudtaget som innehåller något som inte är bra. Narkotika har jag aldrig sysslat med eller faktiskt tagit själv. Och som sagt, även den här videosekvensen som vi alla har tagit del av. Som sagt, det var första gången någonsin i mitt liv som jag fick syn på en sån. En mashroob. Vad gäller drickandet överhuvudtaget, så min fru faktiskt alltså, vet mycket väl att jag har inte att göra med drickandet överhuvudtaget, utom den här sista tiden och även på grund av de här vad jag har berättat, men även faktiskt drickandet var inte omfattande heller liksom. Tack så mycket. Och här, som hon frågade mig om jag missbrukar narkotika, om den här som påträffade hemma hos mig, om det var narkotika, och jag har faktiskt sagt nej. Hon vet mycket väl att jag har sagt det. Fråga från åklagaren. Ja. Hur gick det till när du hittade det här, menar du? Och när var det? Vilka datum så minns jag faktiskt inte. Och som sagt, de här saker har jag förvarat, eller hade jag förvarat där för länge sedan, så att jag glömde dem till mig. Ungefär när menar du att du hittade detta? Jag har redan sagt, som sagt, under förundersökningen om att jag har faktiskt gjort det ungefär 7 eller 8 månader innan jag greps. Så jag minns inte exakta datumet. Okej. Hur gick det till när du hittade? Ja, nämligen jag hittade allt i en påse. Och sen därefter tog jag först påsen hem till mig. Och sen jag har liksom delat upp liksom i små mängder för att kunna visa upp folk. Liksom, och sen dels har jag förvarat på förrådet och dels var i lägenheten. Jag vill bara säga att när jag hittade den här påsen var redan som sagt uppdelade i olika mängder, så jag har faktiskt inte delat upp. Det enda som jag har gjort att jag har tagit små prover här och där för att kunna visa upp folk. Okej, när du hittade detta då såg du att det var något vitt pulver här i de här påsarna, eller? Ja, delvis, nämligen vitt pulver och vita stenar, ja. Okej, vad tänkte du att det var? Jag vet inte, men visst, jag misstänkte att det var faktiskt narkotika och 2 alternativ, nämligen antingen att jag skulle faktiskt lämnat till polisen, och jag vet själv mycket väl att om jag skulle göra det vill säga att lämna över till polisen, så kommer jag åka dit för det helt enkelt, och så tänkte jag att så fall kan jag slänga. Varför slängde du inte det? Ja, en ledning till att jag inte har slängt, eftersom jag har fått bekräftat att faktiskt det var inte narkotika och inte har att göra med narkotika. Varför slängde du inte det från början? Och förutom det, jag glömde det också. Har du visat upp allt det du hittat för folk? Ja, men nej, inte allt. Menar du att allt jag hittade har jag visat upp för dem? Nej, inte allt. Det är som menar du? Ja, jag menar det. Tog du med allting och visade för folk? Svaret är nej. Okej. Okay. Tog du med den här strumpan och visade upp för någon och innehållet i den? Ja, vad som gäller strumpor. Så att det eller strumpor. Som sagt, det var liksom i påsen, men å andra sidan alltså, det har koppling till Harris. Och den här Harris, det har förekommit faktiskt förut när jag har fossat honom eller när jag har faktiskt
sålt alkohol till honom, att det har förekommit att han har glömt saker i bilen, det vill säga i min bil. Och det är mycket möjligt att han har faktiskt också liksom glömt den här strumpan den i bilen. Okej, okay, så det är du som har lagt narkotikan i strumpan då? Jag minns inte, som sagt, jag minns inte det hela. Liksom, det har gått ett tag nu. Jag vet inte hur det blev faktiskt, men som sagt, alltså, det som brukar vara, nämligen efter att jag hossar folk, det förekommer att folk liksom glömmer diverse föremål, och när jag städar bilen så plockar jag och städar bilen och plockar de här föremålen. Och som jag sa, alltså, den här stället eller området där jag bor, där vid berget, alltså, det finns otroligt mycket folk som sysslar med narkotika, och det kan mycket väl hända att någon av dessa har faktiskt förvarat narkotika i den här strumpan, vilket jag har hittat utanför, och sen jag har plockat och förvarat där. Okay. Jag minns inte. Men strumpan låg väl i det du hittade från början, eller hur? Ja, jag har hittat in i påsen tillsammans med andra saker, eller andra varor. Mm. Har du åkt runt med de här påsarna och strumpan och visat upp det här för folk, eller hur har det gått till, menar du? Jo, nämligen, efter att jag har hittat påsen misstänkte jag att det var narkotika, och därför har jag tagit liksom små mängder av det vad jag hittade och visat upp för folk. Sen resten förvarade jag i förrådet. Det var faktiskt det hela. Så jag har faktiskt inte tagit allting och visat upp för folk. Det var bara egentligen jag, min hustru och Gud som vet det. Tänkte du inte på att det du inte visar upp kunde vara narkotika då? Ha? Tänkte du inte på att det du inte visar upp kunde vara narkotika då? Ja, det var mycket möjligt. Ja, visst att det skulle visa sig att det var narkotika. Och jag personligen, jag vet inte ens hur narkotika ser ut. Mm. Men ändå behöll det andra då, som du behöll den då. Ursäkta, åklagaren tidigare, snäll. Ja, jag tänkte att du har inte visat upp allt, men du valde ändå att behålla det som du inte hade visat upp för någon då. Jag har behållit den eftersom jag har fått bekräftat, som sagt, att det var inte narkotika. Och till och med i början när jag blev delgiven av polisen om det var faktiskt narkotika och att de har tagit snabbprov som visade sig att det var narkotika, så har jag inte ens accepterat faktiskt, och sa jag nej, det kan inte vara sant. Liksom. Ni får skicka faktiskt vidare helt enkelt till undersökning. Eftersom enligt min uppfattning att det var inte narkotika. Och jag var säker till 100% att de här sakerna hade inte att göra med narkotika överhuvudtaget. Umgås du med folk som brukar narkotika? Ja, det har jag faktiskt haft att göra med folk som egentligen håller på eller sysslar med narkotika. Och det var i form av dessa personer som jag skjutsade helt enkelt ibland. Men också, det har jag varit ute och roat mig också med folk som har druckit, och jag har inte i och för sig sett så många som håller på med narkotika, men vissa i alla fall. Så kan... jag har haft kontakt med dessa, med vissa personer, ja. Du vet att de håller på med narkotika då? Jag har aldrig haft, som sagt, med den här saken att göra, men jag menar att De här människorna så har jag faktiskt druckit med dem. Det har jag varit ute med dem. I och för sig, jag har faktiskt inte sett dem missbrukare eller att de vänder narkotika. Det kan hända att de har gjort bakom min rygg. Det kan också hända att de har faktiskt lagt, som sagt, i mina drinkar utan att jag visste det. Men hur vet du att de håller på med narkotika om du aldrig har sett dem använda narkotika? Nämligen alltså vissa personer som jag har sett att de hade narkotika, att då förstår jag och vet jag att de sysslar med narkotika. Andra personer som jag inte har sett att de har hanterat eller haft med narkotika att göra. Så det är de här två versioner, som sagt, eller två olika personer som eller människor som jag har sett. Okej, okay, så du har sett folk du känner och använder narkotika? Jag har sett, men vad har jag gjort med dem? Mm. Vilka är det du menar att du har visat det här för? Vad heter de? Det är inte så viktigt faktiskt att jag ska ta upp namn på dessa personer, och jag skulle vilja säga till dig nu, ifall till exempel jag har tagit upp nu dem eller deras namn, så riskerar jag helt enkelt att råka illa ut. Och kommer du kunna skydda mig? Nej. Så att det kan jag inte liksom ta upp deras namn här. Vem är du med på den här filmen som du har spelat in?
Ja, med en av dessa personer som jag brukar hossa med taxi. Vad heter han? Det är inte så viktigt faktiskt att jag skulle ta upp hans namn eller uppge hans namn. Eftersom om jag skulle ta upp vissa namn så kommer jag att skada mig själv. Är det en farlig människa? Du frågar mig om en person som sysslar med narkotika. Ska man förvänta sig att han är profet eller? Vilka var du med innan du greps den 2 oktober vid 8? Vad har du gjort innan det? Ja, dagen innan som sagt var jag faktiskt ute och roat mig med vissa personer då. Och dagen innan så lämnade jag hemmet ungefär mitt på dagen vid 12-13 tiden. Och jag då kom inte tillbaka, eller jag var då på väg tillbaka då när polisen liksom grepp mig vid 8.20 på kvällen. Mm. Hur fick du kokain den här dagen då? Om jag har missbrukat med det eller? Hur fick du i dig kokain den här dagen? Jag vet inte. Som sagt, jag har varit ute och roat mig med andra personer. Och det är bara avslångt liksom. Att när de har konfronterat eller sagt till mig att de har faktiskt kokain i blodet, så visste jag inte det. Mm. Så jag visste inte det när de berättade för mig. Okej, okay, men vad gjorde du precis innan du greps då? För det måste vara då du har fått i dig det. Ja, men dagen innan som jag sa faktiskt, fredag kväll, så var jag faktiskt yta med vissa personer. Mm. Så det är dagen innan då du har fått i dig det? Mm. Jag vet inte. När fick jag den? Jag visste inte överhuvudtaget. Nämligen de sa till mig att du har det i din blod. Så jag visste inte överhuvudtaget. Jag kände inte ens faktiskt det. Mm. Analysen visar ju att du har använt det precis innan du greps. Så vad gjorde du precis innan du greps? Ja, dagen innan sagt var jag med vissa personer och var vi liksom hela eller tillsammans till dagen efter tills jag var då på väg hem. Vilka var du med då? Vilka var du med då? Ja, personer. Det skulle kunna faktiskt säga att de är dåliga personer. Ja, vad heter de då? Fråga inte mig om namnet eftersom jag kommer inte att uppge något namn här. De är kriminella personer och de kommer inte att kunna skydda mig, och jag vill inte ha faktiskt problem med någon person. Jag har aldrig haft problem med någon person överhuvudtaget, så jag vill inte ha heller. Du hade en Nokia-telefon på dig när du greps och det låg en mobilask Nokia i lägenheten. Vad är det här för något? Jag menar att den här telefonen, jag måste avbryta som tolk för att hinna tolka. Nämligen den här telefonen, alltså jag menar det är precis samma förpackning nämligen som till den här telefonen som jag hade på mig och egentligen som ni har hittat i lägenheten. Och den här telefonen som sagt använder jag bara för att kontakta de som jag har att göra, om det skulle gälla taxi, alkohol eller att vara bilmekaniker och så vidare. Så att den här syftet med den här mobiltelefonen Nokia är just för det handlingen. Okej. Okay. När skaffar du den Nokia då? Ja, som sagt, den här Nokia, det har jag inte köpt mer än jag har hittat tillsammans med de här varorna. Så du hittade telefonen med narkotika? Ja. Okej, och den låg i kartongen då, eller? Så. Den låg i den kartongen då, eller? Ja, telefonen var ny. Den var ny, telefonen? Okej, telefonen var bland varorna som jag har hittat i påsen. Och den var i sin egen förpackning. Men telefonen var inte helt ny, det vill säga att den har inte så att ingen har använt det digra, nämligen att det fanns diverse telefonnummer, konversationer och så vidare som jag inte haft att göra med. Okej, okay. Så du hittade telefonen i sin kartong tillsammans med narkotikan och du valde att behålla telefonen då, är det så ska jag förstå det? Svaret är ja. Okej, okay. Vad tänkte du kring att du hittade en sån Nokia-knapptelefon med massa vitt pulver? Jag har tänkt att det var narkotika. Det har jag gjort det. Mm. Vad tänkte du kring när det började komma in sms då? Om att
det skulle lösas fult, inte fint, eller om har du fult hemma? Vad tänkte du kring sådana sms som kom in? Det var faktiskt diverse meddelanden som jag inte har besvarat eftersom jag har inte ens förstått innehållet. Och bägge telefoner har jag faktiskt inte skickat en enda till exempel meddelande om försäljning, om mängd eller något liknande, eller narkotika. Det har jag faktiskt inte gjort. Jag har ingenting. Jag har ingenting att göra med narkotika överhuvudtaget. Alltså hela ärendet har jag absolut ingenting att göra med. Du ringde Haris Planic 20 minuter innan du greps. Vad gällde det? Som sagt, för det första, alltså, det var faktiskt inte precis 20 minuter innan. Det var precis klockan 6 eller lite strax efter klockan 6. Eller jag minns inte, som sagt, men det var inte precis som ni säger här att det var 20 minuter innan. Men oavsett det kan jag säga att mina kontakter med Harris har att göra med skuld helt enkelt, som han är skyldig att betala mig. Och det är det varför jag har faktiskt haft kontakt med honom. Och dessförinnan, om det skulle vara obesvarat samtal eller något liknande, det handlar nämligen om samma sak. Alternativet att han skulle vilja ha i så fall skjuts från min sida eller vill ha alkohol. Och egentligen, det är det som han hade att göra med mig. Okej, så det är därför han skyller dig pengar då, på grund av det menar du? Det kan väl hända att han var skyldig mig som sagt pengar som han inte betalt, som hade att göra med någon skjuts som han inte har betalt. Jag vet inte, det skulle vara 200 kronor kanske, 300, 100 kronor. Alltså jag minns inte faktiskt överhuvudtaget varför vi har haft den här kontakten. Men senaste perioden så det har vi haft en hel del kontakter med varandra som är kopplade som sagt till olika skjuts och alkoholförsäljning och så vidare. Hur hamnar hans DNA på den här strumpan med narkotika? Som jag försökte förklara till tiggare så vet jag faktiskt inte hur det blev på det sättet. Det kan hända att Harris, det vill säga, har glömt den här strumpan liksom i bilen. När jag har då städat så har jag slängt bort den här strumpan som har blivit påhittad eller hittats, eller som har blivit hittats av en av de personer som bor på området som har förvarat narkotika, som jag därefter hittade, som jag plockade och förvarade tillsammans med de här saker. Jag vet inte. ما عندي فولكلارنج يعني لها هاي القصة كيف إنه هو جاي لعندي ما عندي ما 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 أتذكر شيء. Så jag har ingen förklaring till det här faktiskt historien. Så jag minns inte hur det här har hamnat hos mig. Finns det någon mer fråga? Ja, du får en del några korta. Du får en del pengar insatt till dig. Du har bland annat fått 15 000 totalt från en Kapitanovic. Vem är det? Om du skulle påminna mig, vem är den här Kapitanovic? Jag frågar dig, vem är Kapitanovic? Det frågar mig faktiskt om en period som sträcker sig från första i första till och med den andra i oktober. Så nästan, alltså 8-10 månader. Och under tiden så var det mängda personer som har faktiskt, som sagt, överfört pengar till mig. Då frågar mig om personer som vanligtvis uppger inte sin riktiga namn överhuvudtaget. Varför för de över pengar till dig då? Om det skulle vara hosma taxi från min sida eller alkohol eller sålda alkohol till honom, inte mer än det. Eller till dem. Så den här Kapitanovic har köpt alkohol och åkt med dig då för 15 000 kronor, är det så jag förstår det? Varsågod. Så jag vet inte ens liksom ibland vilka dessa personer liksom, att de överför pengar. Jag har inte själv Swish liksom, men ibland visst jag kan överföra Swish till någon vän eller vänner. Men jag har inte, ja, de har överfört till mitt konto. Okej, så du ger ett konto till folk då? Ursäkta? Du ger ditt kontonummer till folk då helt enkelt? Ja, det fanns vissa personer som skulle vilja överföra pengar till mitt konto, då ger jag mitt kontonummer, ja. Ja, jag stannar. Du svarar.
Nej, det är faktiskt bra. Tack. Det är bra. Mm. I så fall så är förhöret slut.